är ju en del utav livet. Och få vara frisk. En stor del. Strömsfors är ju en liten by precis mitt emellan två stycken orter, Storuman och Tärnaby, där man har ungefär lika långt åt båda hållen till sin vårdcentral. Utmaningen för svensk sjukvård, inte minst för Norrland, och det är ju en långa avstånd, men också svårighet att rekrytera personal till alla våra delar av landet. I Jämtland Härjedalen så har vi en befolkning som är äldre än genomsnittet i landet. Och det är många som är 80 plus och 85 plus. Det är den åldern som man insjuknar och behöver välfärd på alla sätt för att kunna bibehålla sin livskvalitet. Men tjenare Carl Gunnar, hur i stackaren är det vid du? Ja, det är bra. Är det? Ja. Hur mår du då? Ja, så det. Ena dagen är det bättre än den andra sen. Ja. Jo, så är det bara. Har man en åldrad befolkning vill man komma nära. Man vill komma nära sina patienter. Ett sätt att göra det är att använda modern teknik. Kan man ta prov på sig själv? Kan man monitorera? Det går att göra ett virtuellt rum. Ett vårdrum utan läkare. Det låter ju lite kufiskt. Här måste jag säga. Jag gick dit bara för jag var rent nyfiken. Första gången jag besökte det virtuella vårdrummet på skolan i Slussfors fick jag sätta mig där till en stol och så tog de här första proverna. Men du har ju diabetes. Ja. Vad kunde man göra åt det annan tack och ta emot? Så är det ju. Och så fick jag ju lite medicin och spruta. Och jag har sedan dess klarat mig jättebra. Det var ju fantastiskt. Hej Anna-Lisa, hur står det till? Jo tack, det är bra. Jag ser att du har tagit ett blodtryck och det ser ju helt normalt ut. Bra att veta. Du har inte haft några symptom eller känningar sedan du började med insulin? Nej, allt har gått. Allt har gått perfekt. Men i så fall så avslutar vi väl här och så ses vi om några veckor igen. Ja, absolut. Ha det gott. Detsamma, detsamma. Mm. Hej då. Hej då. Så fort du skulle ha farild eller gjort någonting så skulle du ju väg ner till Storuman. Och här är 6,5 mil att fara. Och fy och vad grejer det var här. För de som behöver är det ju en himla vid skillnad att bara kunna få gå hit nu på vårdrum. Här är det bästa vi har gjort. Så det är bara frågan om att vi har förstånd om att uppskatta det här. Tekniken ger ju nu möjligheter som aldrig har funnits tidigare. Vi jobbar med bland annat Indonesien men även Kenya. De har andra sjukvårdsbehov. Mödradödlighet under graviditet är ett stort problem i de här länderna. Och där vi i Sverige har ganska bra system för att fånga upp riskgravida. Det går att göra i ett virtuellt rum. Tekniken som är utvecklad för våra gamlingar i Sverige räddar liv på mödrar och barn i Afrika. Då lever vi i en global värld.